God afton, mina kära. Ja, herrar också förstås. Och hjärtligt välkomna ska ni vara allesammans till den här trivselkvällen. Som jag är helt övertygad om kommer att bli en jättetrevlig kväll. Jag har många fina S i bakfickan. Vi ska ha en festlig kväll tillsammans. Det är ingen tvekan om detta. När man träffar människor för första gången i sitt liv, då ska man ha vett och förstånd att presentera sig. Och det är säkert många av er som jag träffar för första gången. Mitt namn är Alf Sune Valdemar Olsson. Jag är född den 4/9/1929 i Övre Ullerud socken i Värmlands län. Och min uppgift ut i denna afton är utav det enkla men inte mindre angenäma slaget. Nämligen att vara en sammanbindande länk mellan det som händer och sker under kvällens lopp. Vädret har vi med oss, humöret har vi med oss. Allt är egentligen bäddat för att det ska bli en väldigt trevlig kväll. Och när jag kommer och går här så kommer det plötsligt en man till mig och säger så här: Sune, du förstår att jag har med mig bekanta som inte är härifrån Kristinehamn. Och nu har jag sagt till dem, jag har lovat dem att du ska berätta en Holmhistoria det allra första du gör. Jag har försökt berätta för dem men det har liksom inte fungerat riktigt bra. Och vad ska jag ta då? Ja, vi kan ta till exempel, vi befinner oss ju i Folkets park och Folkets husmiljö, åtminstone parkmiljö. Och vet ni, vad var det som gick av stapeln? Sista lördagen i februari månad i varje Folkets hus och ordens hus med självaktning i det här landet. Vad var det? Ingen som vet, ingen som vet. Rätt, maskeradbal. Och i Arvika var det också maskeradbal. Och Holm skulle naturligtvis gå på maskeradbalen. Det var bara det att balen i Arvika skilde sig från alla andra så tillvida att det som skulle äga tillträde till festsalen, ja, de var tvungna att vara maskerade till ett djur. Annars kunde de inte in. Och Arvika borde ställde upp mangrant. Ja, det såg ut som Noaks ark i festsalen. De var utklädda till hundar och katter och grisar och kor. Och det var en fantastisk stämning. Nu ska ni inte bli förskräckta, mina damer allra helst. Men helt plötsligt sparkas dörren till festsalen upp. Inkliver Holm i Arvika till synes. Spritt språngande naken som vår herre har skapat den. Men då tog det eld i vaktmästare där. Moralen håller man hårt på i Arvika. Sen 7-8 stycken med märke i mössa. De slängs över Holm och skulle kasta ut den. Och när han låg där på golvet och sprattle, då sa han: men käre pojker, sa han, är det inte djurmaskerad här ikväll? Jo, sorry, nog är det djurmaskerad. Men vad är du maskerad till för djur, så spritt naken du är? Jo, sa han, titta efter din navel ska ni se. Där har jag ett russin, jag är lussekatt. Så var det med den Holmen. Nu ska vi ha lådlek, den saken är klar. Nu ska vi ha lådlek, jajamensan. Ni är beredda förmodar jag. Nu kommer lådan, tjänare. Hej. Nej, ska rätta våra lådan. Här ser du att det är en låda. För dålig, större låda. Nej, nu Sune. Nu är det inte du och publiken som spelar lådan. Nej. Och det är inte den här lådan, utan det är en helt annan låda. Ja, det ska ju vara bättre format på lådan. Får vi se, Bernt Vakander kommer in med lådan för kvällen. Ah. Hej Bernt, välkommen. Så där ska det se ut. Jajamensan. Nej men du, nu är det inte du i publiken, utan det är du och jag som spelar lådan. Det är det, jaha. Nu får du välja på gaget eller lådan. Gaget eller lådan? Tar du 100 kronor? 100? Glöm det. Nej, glöm det. Ja men tänk på att det är 60-talsvärde på de 100 kronorna. Nej, hjälper inte. 200. Aldrig med min fot. Nej. 500, sista ja, du. 500. 500 är ju 500. Där kommer man inte från. Men. Å andra sidan, nyfiken är jag, vet du. Okej. Okay. Jag tar lådan. Ja, den är min. Ska jag titta? En stor låda, du. Ja. Här har vi den. Ah. Det här är en kassett. Jaha, vad fint. Och den. Är det Picasso? Nej, men det är ett porträtt av Sune
Olsson som vi spelar in här nu. Ja, vad trevligt. En angenäm överraskning. Tack så mycket, goda herren. Det var ju väldigt fint. Tack, tack. Ja, du hör ju fortfarande att applådåskorna, de lever kvar i den här miljön på Tallunden sedan 60-talet när du var här. Mycket populärt. Ja, det är fantastiskt. Hur många program gjorde du egentligen trivselkvällar här? Ja, vi gjorde ett 75-tal faktiskt. Och jag kommer ihåg första kvällen. Egentligen så startade den här formen av underhållning för min del i Karlskoga Folkets Park. Och så en kväll när vi hade jobbat färdigt där så kom det en man i spetsen för några gentlemän från Kristinehamn och presenterade sig. Han heter Åke Nilsson, var posttjänsteman här i Kristinehamn. Och han var också chef för Folkets Park, eller ordförande i Folkets Park styrelse och så var det. Och så frågade han om vi kunde tänka oss då nästa sommar att komma hit till Kristinehamn till Tallunden och göra trivselkväll här. Ja, varför inte? Jag var ju så att säga sommarkristinehamnare redan då, så jag tyckte vad fint, jag kan nästan ta båt till jobbet. Så vi tackade ja, och jag glömmer aldrig första trivselkvällen här. Ridån var fördragen och Jan Gillberg som var kapellmästare. Han går fram och så lättar han på ridån så här, och så tittar han ut i salongen. Och så vänder han sig till mig och säger han: Sune, det här är en av de ögonblick man ska vara tacksam för att man är gift. Det är nämligen i stort sett bara din och min fru som sitter i salongen. 75 program som är här i Folkets Park. Ja, det är faktiskt otroligt men sant. Och första kvällen var naturligtvis inte så mycket folk. Andra kvällen dubbelt så många. Och tredje kvällen fullsatt ifrån golv till tak. Och jag kommer ihåg... Och biljetter då? Biljetter. Det sålde man på Perssons bokhandel här i Kristinehamn. Och det var så, vet du, att jag kommer särskilt ihåg en morgon. Det här, man skulle kunna tro att jag ljuger, va? Men jag lovar, en värmlänning ljuger inte, möjligen förskönar sanningen. Men det behövde jag inte ens göra i det här fallet. Men nämligen så förstår du att kön till den här biljettförsäljningen som startade 9 på morgonen, den börjar inte 8 på morgonen och inte 7 heller och inte 6 heller. Den börjar 11-12 på kvällen före. Det kommer såna här tältsängar, människorna och madrasser och gummimadrasser och allting. Så att jag kommer ihåg en morgon, då hade Sven Charlie Falk som spelade dragspel i vår orkester. Då var han och jag där, parken bjöd på kaffe, långbord, klockan 6 på morgonen var vi där, spelade och sjöng och bjöd på kaffe. Kommer du ihåg vilka år du spelade här? Eller hade trivselkvällar? Ja, det startade väl, det startade i slutet på 50, början på 60-talet. Mm. Men Sune, du har sysslat med mycket annat än trivselkvällar i Kristinehamn. Så låt oss därför försöka prata vidare någon annanstans. Har du någon bra miljö? Ja, det har jag. Definitivt. Vet du vad den heter? Nej. Hjälmarsnäsvägen 71. Där bor jag. Dit åker vi. Vi ringer till Eva, Berta, till Linda, den runda och Trinda. Hon sätter på kaffe och vi åker ut till landet och snackar. Kan man tänka sig en Karlskogabo som bor i Kristinehamn och dessutom är populär? Det är otroligt. Ja, det är otroligt. Varsågod, goa herrn. Oj, oj, oj. Vad fint du har det här. Ja, det är inte så dumt faktiskt. Ringklocka. Ja, men så. Om det behövs, vällingklocka. Eller fikadags. Det ska det ju vara också. Ja, det var ju trevligt att komma ut här, Sune. Ja, det är inte så dumt. Karlskoga bo. Ja. Och bor i Kristinehamn nästan halva året, va? Ja, kan man säga. I år flyttade vi hit veckan för Valborg. Och nu skriver vi 2 september idag och vi har legat en natt i Karlskoga. Hur länge har ni bott här överhuvudtaget? 38 år. 38 år har jag varit sommarkristinehamnare. Så jag känner mig ju som halvkristinehamnare egentligen faktiskt. Men du, när vi lämnade scenen där på Folkparken så sa vi att vi ska åka till Hjälmarsnäsvägen 71 och dricka kaffe.
Och det serveras ju ute. Så vi får gå ut och dricka kaffe nu. Kan det vara läge för det? Tack så mycket. Jag är med nöje. Ja. Kaffe, det är faktiskt av nöden ibland och en sån här underbart skön och solig förmiddag. Du vill inte ha socker eller? Nej tack du, jag är sockerfri ja. Och gräddfri också. Men som du ser så står det en kossa framme på bordet här och det innebär att jag ska ha mjölk i kaffet. Mjölk, ja. Det är bara barbarer som dricker kaffe utan mjölk. Du är duktig på det här, du spiller ju inte heller. Nej. Bra det. Men hör du Sune, du är inte bara underhållare, det är ju kanske det som du är mest känd för, men du är också känd som musiker. Ja, det kan man säga, eller åtminstone har varit. Jag startade egentligen min musikantkarriär som 14-åring. Kungliga Sundsvalls luftvärnskårs musikkår. Du vet ju, det var ju så på den tiden, fanns inga kommunala musikskolor. Och jag hade tänkt mig att bli trumpetare eller trombonist va. Och blåsare fanns två utbildningsvägar egentligen. Det ena var Frälsningsarmén och det andra var militärmusikkårerna. Och då blev det Lv 5? Det blev Lv 5 i Sundsvall. Hur länge var du där då? Jag var där i över 4 år faktiskt. Slog på trumma och blåste... signaler. Blåste signaler. De har jag rakt över sundet här nu från Kristinehamns garnison. Klockan 8 på morgonen så blåser de flaggan för mig. Men du fick väl något annat instrument som du fick som huvudinstrument så småningom? Jag var trombonist, spelade basun. Ja. Och lite trumpetare som man ju blir när man blåser signalhorn. Hade du med dig musiken ifrån ditt föräldrahem? Ja, det kan jag säga. Framförallt på min mammas sida. Där fanns det spelmän så långt ögat nådde. Du, det ser så gott ut i att hugga det. Ja, visst. De som ingen skam i kroppen har tar två gånger så du kan förse det. Ja. Din mor sa jag. Ja, min mamma hon var musikaliskt begåvad. Var bodde ni någonstans? Jag är född upp i Övre Ullerud, men jag kan säga hela min uppväxt har jag ju bott i Karlstad eller Alster som ju är... ligger strax utanför Karlstad. 14 år åkte du iväg till mellersta Norrland. Ja, jag sökte till Karlstad förstår du. Men det fanns ingen plats va. Men den som var musikdirektör i Karlstad han visste att det fanns en musikelevplats ledig i Sundsvall. Och det var ju 60 mil från Karlstad. Och när min mamma släppte iväg mig till Sundsvall var hon så säker på att på 10 dagar är Sune tillbaks vet du. Annars hade jag ju aldrig fått åkt helt enkelt. Jag kom inte till hem förrän om ett halvår faktiskt. Då blev kvar sen ytterligare 3 år då? Ja, visst. Vad gjorde du sen på musikens väg? Ja, sedan jobbade jag i musikhandeln några år. Men sedan har jag också ett förflutet i grammofonbranschen. Jag reste i grammofonbranschen under några år. Men till slut så blev jag liksom tvungen att bestämma mig vet du, om jag skulle ägna mig åt den här underhållningsbranschen eller ej. Va? För jag menar, jag var så mycket borta från jobbet så att det här med att de sa så här till mig när jag dök upp där någon gång sa Sune jobbar du kvar här sa de. Då förstod jag att jag inte kunde hålla på så på det sättet längre utan jag var liksom tvungen att välja sida. Då tänkte jag okej, jag satsar på underhållningsbranschen några år, får vi se GSG går det så går det. Och det rullade ju och växte och växte och växte faktiskt. Men underhållningsbranschen? Ja. Vilken typ av underhållningsbransch då? Ja, man kan säga att det är en enkel och folklig underhållning som jag jobbade med. De här programmen som vi inledningsvis talade om där i Tallunden i Kristinehamn. Ja.
Det var helt enkelt en form av underhållningsprogram som byggde på lite allsång, lite lek med publiken, några amatörer från platsen och en professionell gästartist som grädde på moset. Men sen spelade du väl med i ett antal orkestrar? Ja, det gjorde jag. Från början som jag jobbade i underhållningsbranschen så var jag parallellt med det dansmusikant. Vet du. Och jag spelade med flera band från Karlskoga. Och de tre sista åren som jag var aktiv dansmusikant, då spelade jag med ett storband från Örebro som heter Whispering. Mm. The Whispering Band är faktiskt 50 år gammalt band. Ja. Existerar än idag. Vilken... Var det jazz de spelade? Var det? Ja visst, tror jag det. Det var långt till smärta och hjärta och öda stugor vet, och sådana saker. Vi spelade genuin jazzmusik. Våra idoler det var ju Count Basie och Duke Ellington och så vidare. Harry Arnold gillar du va? Harry Arnold, ja. Harry Arnolds radioband. Mm. Vi spelade ju deras repertoar också naturligtvis. Mm. Det gjorde vi ju. Och det fanns ju många duktiga musikanter hos Harry Arnold. Han hade ju också en massa brass i sitt band. Ja visst, han hade ju han hade fyra trumpeter, fyra tromboner, fem saxar. Ja. Och full komp förstås. Men du var det utomlands eller på havet också underhållit va? Ja, det har jag gjort faktiskt. Jag har jobbat på båt mellan Göteborg-Fredrikshamn, Göteborg-Kiel och inte minst Oslo-Fredrikshamn. Länge? I 20 år. Oj. Jag jobbade. Och de senaste 7 åren som jag jobbade på båt så var det Oslo-Fredrikshamn. Jag jobbade från september till april, varannan vecka, söndag till torsdag. Men norrmän, älskar norrmän. Jag tittar på det här programmet, vad heter det nu? Örebro med... Per-Erik Nordqvist. Ja, han hade en man där som hette Ola Hellstrand va? Ja, Ola Hellstrand. Ja. Har inte han någonting ihop med det eller hade? Jo, alltså det kan man säga. Eller man kan säga att Ola Hellstrand, han var helt enkelt sportjournalist. Så var det, sportjournalist. Och han hade sådana där enkla familjekvällar i Folkparken, bland annat i Karlskoga. Och så skulle han åka till Helsingfors på olympiska spel 1952, rätta mig. Ja, det är rätt. Det är rätt, 52, ja. Och just då skulle det vara en trivselkväll i Karlskoga Folkets Park. Och då frågade parkgubbarna mig om jag kunde tänka mig att leda den trivselkvällen. För jag var liksom den som, du vet, när man skulle säga damernas i dansorkestern, då var det jag va? Mm. Eller överhuvudtaget, när det skulle pratas, då var det jag som fick göra det. Och så startade alltså det där? Så startade det. Du, den här musiklivet, spelar du fortfarande? Ja, det händer väl att jag spelar, river av någon låt ibland. Det händer, jag måste dricka, du har hunnit. Ja, jag märker, du, vänta, ska jag säga en sak. Ja. Det som händer nu. Jag måste få ett ord med leken nu också. Men när vi är borta på middagen, min fru och jag ibland, så här, då upptäcker jag ibland att hon sitter så här och gör tecken till mig. Jag fattar inte vad det är för någonting. Men så tittar jag ner på min tallrik och då ser jag att nästan alla andra har käkat färdigt. Va? Men jag har hela min portion kvar. Jag har alltså pratat för mycket. Ja, du, nu tänkte jag att du skulle göra något helt... Ja, drick du. Nej, vad sa du nu innan jag började dricka? Du kan lyssna samtidigt. Du, jag tänkte att du skulle göra något annat än att prata någonting. Mm. Men du ska ändå få göra det med munnen. Du... Ja, du frågar om jag spelar här. Ja, så var det. Och därför, men du vill inte spela trombon, sa jag. Men du lovar att ta ut en nävelur här. Ja. Var du fått tag i den? Ja, nävelur. Den här kommer upp från Östmark. Det är en verklig nävelursmästare som har gjort den här. Och det är inte det lättaste faktiskt. Jag kände honom. Du kände honom? Därför skulle jag gärna vilja att du slutar det här musikaliska intervjun med att... Att spela på den här? Ja, vad spelar du då?
Ja, då spelar jag en fanfar. Jag brukar göra så när om kameramannen vid något tillfälle kommer att rikta sin kamera ut mot vattnet här, så kommer han att se att jag bor ganska nära farleden här. Och när det kommer goda vänner till mig och passerar här med båt, vet du, då tut tut och tutar de på mig och förväntar sig att jag ska svara dem med fanfar på näverliv. Får vi höra det? Japp! Oj, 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 oj. Du vet att det är inte säkert att det lyckas. Det kan gå, men det är inte alls säkert. Men vi prövar, får vi se. GSG, går det så går det. Jo, det var bara... något sånär. Ja, det var inte dåligt. Och ett enda försök bara. Ja, ett enda försök. Vi har ingen omtagning. Nej. Det var bra det. Det gick fint. Perfekt. Du bor ju väldigt fint, eller ni bor väldigt fint. Ja, det gör vi. Och ni säger att du har en hustru som heter Eva. Ja, Eva, Berta, Theolinda, den runda och Trinda. Kärt barn har många namn. Barn, ja, sa du. Ja, barn har vi. Två stycken, en flicka som heter Monica, en pojk som heter Jan. Uppväxta förstås? Uppväxta i Karlskoga och i Kristinehamn. De har ju tillbringat alla sina somrar på det här underbara stället. Farfar och morfar? De kom från Övre Ullerud. Ja, men är du farfar? Jag är farfar och morfar, jajamensan. Ja. Två barnbarn har vi, två flickor. Och de har precis här ute i den här fina miljön som har jag. Ja, det har de gjort så. Jag återgår lite grann till underhållning i alla fall här. Mm. Hylands hörna var du med i? Ja. Vad gjorde du där? Konstigt jobb. Märkligt jobb. Mm. Man skulle kunna tycka det, vet du, att då är det direkt sen i Hylands hörna. Va? Då kommer det folk. Jag tror vi hade plats för 400 i studion. Då kommer det 400 människor att sätta sig där. Och då är det ofta bussar till exempel från Mora, Ulricehamn och Sandviken. Vet du? Sådana här bussbolag som åker dit och så har de biljetter där. Och då skulle man ju tänka sig detta, att när de kommer dit, direktsändning i tv och Hylan och Putte Wickmans orkester och så här, att de skulle vara uppknäppta och leende och igång. Men det är de inte. De sitter där och uppträder som man gjorde på bibliotek förr i världen. De viskar till varandra och när de får se kända människor, titta där är Allan Schulman och titta där är Putte Wickman och titta där är den och den och så vidare. Och de måste alltså knäppas upp helt enkelt. Och för de var en viktig ingrediens för den här direktsändningen. Och det var din uppgift helt enkelt? Det var min uppgift. Lära dem signatur och se till att det blev stämning i studion. Hur många program gjorde du det då? 20. Ungefär då? Ja. Så jag har sett dig, tror jag, här i år också. Men inte i Hylands hörna utan i Café Karlstad. Ja, i Solsta Café från Karlstad, ja. Mm. Ja, det stämmer. Jag har varit med där några år faktiskt. Jag har varit. Och då är det... Holm i Arvika som du drar ibland då? Är det din special historieberättare? Ja, alltså jag brukar säga att jag ska doktorera på Holm i Arvika en vacker dag. Du vet, man kan ju doktorera på allting, va? Från lingonsylt till atombomber. Men det är naturligtvis skämt. Men Holm i Arvika, han var en gudomlig historieberättare helt enkelt. Han var dåtidens underhållare. Dåtidens trisselsyn. Ja, stod på Byxfäckstorget, vet du, där och hade en ring med människor omkring sig. Och... Men du, den människa som är en underhållare och är utåt glad och pigg, han har också många djupa tankar. Du sysslar med kyrkan en del också. Ja, det gör jag. Karlskoga. Ja, jag är kyrkvärd i Karlskoga församling. Ja. I kyrkan som ligger mitt i byn. Mm. Och det upplever jag som... ett mycket trevligt och meningsfullt jobb faktiskt, om man nu kan kalla det för jobb. Att se till att människorna som kommer till högmässan, att de känner sig välkomna. Va? Och vet du, den där stunden när man får gå fram och sätta sig på kyrkvärdens vackra stol där som kyrkan inköpte 1721. Va? Och sen resa på sig och gå därifrån fram till ambon som den här lilla talarstolen framför altaret heter, va? Och läsa dagens text, gammaltestamentlig eller epistel till exempel. Jag är jättetrist med det faktiskt. Är du kristet troende alltså? Ja, det är jag. Kyrkvärda. Ja, du, på tal om det, hörde jag faktiskt en ganska fiffig grej bara på radio då när jag satt och körde. Det var en reporter som var någonstans och intervjuade några människor. Jo, det var på ett BB som hade jubileum. Och då stod det en liten skylt på väggen där. Och den lät så här, om jag minns rätt.
När Gud inte har tid att vaka överallt, då skapade han mamman. Du har andra intressen också. Hur är det med konst? Ja. Det tror jag att du har. Ja, konst har jag alltid varit intresserad av. Det har jag varit. Och jag ser fram emot en stor händelse här i Kristinehamn förresten. Mm. 4 oktober. Rätt. Bengt Olsson. Ja. Det är, jag har känt Bengt i många år faktiskt. Mm. Och följt hans karriär som ju bara pekar uppåt. Samlar du på konst här då? Det gör jag. Jag samlar på konst, det kan man säga. Nu är det faktiskt så. När man kommer upp i mina ålder, född 29 som sagt, så är det så att när jag och min fru är på någon konstutställning till exempel, då säger vi till oss själva när vi går in, en sak vet vi, vi kan inte köpa någonting för vi har inte plats för ett vykort ens. Det börjar ju bli så när man kommer upp i åren att man samlar på sig. Ja, du fyller ju år precis i dessa dagar. Ja. Det är det. Andra så jag får passa på. Fjärde, ja. Fjärde, ja. Mm. Framföra gratulationer och lyckönskningar på. Vad ja, blir det din 68? 68 fyller jag, ja. 68, ja. Mm. Sen det är knappt har... du tror, va? Nej, jag tror jag nästan inte. Hör du. Du hade alltså lite många intressen konst. Men du och jag, vi har också, ja, vi är också intresserade av konst. Men vi har ett annat föreningsintresse gemensamt. Vet du vad jag tänker på då? Jag förmodar, för jag vet att jag har haft kontakt med dig i det ärendet, att du är styrelsemedlem i Humanistiska här i Kristinehamn. Precis. Och jag är faktiskt styrelsemedlem i Humanistiska i Karlskoga till och med. Vad är det som drar dig till den typen av föreningsverksamhet? Ja, det, man kan säga att det har ju med kulturen att göra. Man träffar intressanta människor och man får trevliga föredrag och man fortbildar sig så att säga, va? Och det håller man ju på med hur länge som helst. Att sitta här med dig och prata, det kan jag nog göra hur länge som helst när det är det här fina vädret som fortfarande råder in i september. Otroligt. Vid Varnumsvikens strand. Det är en otroligt fin miljö som du och din hustru har. Ja, det är fint. Jag förstår att ni kan ströva omkring här i närheten och lyssna på vågskvalpet. Fågelsången, sitta nere på bryggan och så vidare. Ja visst, underbara morgnar. Underbara morgnar med sol och moln. Det står en hallonhäck där nere, vet du. Det är nästan så jag tänker på en viss bit som jag tror jag ska försöka tillsammans med Arne lägga in i redigeringen sen. Av just, den heter Midnight Sun. Ja, du talar om Harry Arnold. Precis. Ja. Midnattssolen går aldrig ner. Nej, den midnattssolen har never said. Det har på sätt och vis blivit lite signaturmelodi för Arne Domnerus också. Det är han som spelar alt sax. Det är så underbart fint. Då säger jag med det, tack för den här stunden på Tallunden och inte minst här ute på västra sidan av Varnumsviken. Ja, och till er tittare säger jag att det är min förhoppning om vi får leva, ha hälsan och behålla maten ska våra vägar korsas igen någonstans någon gång inom en inte alltför avlägsen framtid. Till exempel på torget i Kristinehamn, dit jag tar båt härifrån.